I en helt vanlig dag i våra liv så finns det mycket som vi aldrig tänker på. Vi tar det för givet. Vad skulle du göra om du plötsligt förlorade ett av dina fem sinnen? Eller om du bara föddes med fyra? Jag tycker att de är på god väg. Det finns ju mycket tycker jag att göra och på vissa saker. Då det gäller till exempel tillgänglighet i stan och så vidare. Det finns fortfarande kvar saker. Men jag tycker den här kommunen ligger ändå bra till jämfört med vad jag har hört från andra kommuner i Sverige. Om du träffar en blind person på stan, skulle du kolla bort då eller skulle du försöka hjälpa till? Hur skulle du reagera? Det är svårt att gå och handla därför att man, ja, det finns inte alltid hjälp att få i butikerna att ja, hitta varor och så vidare. Det varierar väldigt mycket mellan affärerna. Till att till exempel det kan vara struligt att åka, man ska åka buss och tåg och sådär och byta mellan och liksom transportera, så det kan ibland ställa till problem. Om vi ska ta ut i miljön så ska vi säga att jag rör mig inte hela Skellefteå, jag är väl mest omkring CK och busstationen och lite mer där omkring och lite österut. Men det som jag tycker är stora problem, det är ju när man gör som, ja, bredvid CK till exempel, när man har en bilväg och gågata i samma, det är liksom samma gångare och gångtrafikanter och biltrafik ska samsas. Det kan vi uppleva som lite problematiskt, speciellt när det inte finns några riktiga trottoarkanter och så vidare. Men om man är beredd att flytta på sig, om man till exempel står om man säger gågatan här i stan, där är det ju såna här ränner om ni har sett, det är på norra och södra sidan. Och de där är ju väldigt bra för om man ser väldigt dåligt att följa med käppen då. Och det man kan ibland tycka är problematiskt att det står då, det kan stå folksamlingar och prata då mitt på den där rännan. Men det brukar lösa sig att jag går runt om eller att de hinner flytta på sig. Det brukar röra. Det som däremot kan ställa till det är också de här, men det har blivit lite bättre nu. Alltså det kan vara såna här skyltar, trottoarpratare som man kallar det för. De kan stå också i vägen så här, man snubblar på dem. Men det man ska tänka på så att säga, det är väl att, ja, att man inte ställer cyklar hur som helst på liksom mitt på en trottoar där det kan komma, man kan komma och gå eller mitt på gågatan eller så där, utan man ställer dem i cykelställe eller lutar dem mot väggar eller så där, så att de inte är mitt i vägen. Det är annars, just cyklar kan vara ett stort problem när man inte ser, alltså att, för går man på en cykel så är det risken stor också att man välter den, så blir den enda röra av allt. Vi är uppfostrade till att inte stirra, peka eller på något sätt kommentera sånt som sticker ut i mängden. Men är det istället så att vi blundar för hindren? Eller är det kanske också bara en sån vanlig sak som vi tar för givet?